Hur skulle du sammanfatta säsongen för JAS-laget? Jag tycker vi har gjort en väldigt bra säsong och ja, vi har kört på. Vi har haft, det har rört på bra tycker jag. Och för egen del? Det har varit lite upp och ner, men ja, nu på slutet tycker jag att jag har kommit igång och ja, bidragit till laget. På söndag då väntar playoff till innebandyfesten. Hagunda här i Storvreta IBK Sporthall. Vilka förväntningar har du på matchen? Nej, jag tror att det kommer bli en väldigt fartfylld match. Och att ja, det är ju liksom derby, så att det blir, kommer mycket känslor och högt tryck på läckan. Som du är inne på, det snackas om stor publik. Hur är det att spela framför en stor publik? Ja, alltså det har inte varit jättestor publik de senaste matcherna. Men det är såklart kul och ja, det är ju en extra, alla gör sitt allt liksom. Vilka nycklar ser du till seger? Jag tror vi kommer jobba som ett lag och att vårt försvarsspel kommer bli extra viktigt på söndag. Vad kommer du fokusera på för egen del? Jag kommer slita hårt och göra allt för laget och kanske få in något mål också. Om du får välja avgörande, hur ser det ut då? Jag hoppas att vi kan kontrollera matchen från start och att vi redan har ledning i tredje perioden så att föräldrarna kan hålla sig lugna på läktaren.